det är guldfest hemma, då tycker jag ni ska slå klackarna i golvet. Och jag ska visa er hur ni kan göra. Vi ska börja med ett nybörjarsteg, time step kallas det. Vi börjar med två snabba steg, steg, steg. Och härifrån hoppar jag, eller gör en häl på ena benet. Och slida bak. Det måste vara slide-ljud, det är viktigt med ljuden istället. Så vi har steg, steg, slide. Och sen jätteenkelt, två gåsteg. Gå, gå. Och likadant, spegelvänd. Okej, nu kanske festen har gått lite för vilt till. Elen försvinner, ingen musik. Men det gör ingenting, för när vi steppar då har vi vårt instrument i fötterna hela tiden. Så då är det bara att ta på skorna och lägga en groovy basrytm som alla andra kan dansa till. Och då börjar vi med att hoppa ut. Sen så hoppar vi bakåt och slår i tårna. Två steg, steg, steg. Samma hopp igen. Det här steget kallas pullback och steget vi gjorde först ett time step. Kombinera dessa och bara go crazy. Man får steppa precis som man vill och det får låta hur som helst, så kör hårt bara, men kom ihåg, håll pulsen. Det är musik.